Hallå där och välkommen till en ny analys av Stillfront den här gången. Jag hoppar över till grafen direkt här och kollar in utvecklingen då för det senaste året, dryga året kan man säga. Och det som sticker ut här uppe på toppen, det är 12 februari förra året och på 112 kronor kan vi runda av det till. Och den här toppen då som kom in i september 2020 är också viktig att ha koll på här. Men först, 12 februari där uppe, det vi letar efter i första hand är 13 månader, vilket blir mars. Och då är vi i de här trakterna och nu när det har gått 14 månader sedan den toppen och vi har den 13 april här nere, så säger det mig att nu kommer det en motreaktion uppåt. Men den är tillfällig, säger det också. Måste inte bli så, men i min värld så fattas det en fas neråt. Så att en liten uppgång och liten, den kan bli procentuellt hyfsat stor, men det är den nästa nedgången och där har vi då 22 april är ju ett datum. Det är lite väl tidigt men blir en topp då i slutet av april kan vi väl avrunda till att säga. Så ser det ut att kunna bli mycket intressant läge när vi kommer in i maj månad. Och idealet är ju förstås då 12 maj. Nu har jag inte koll på almanackan men det kan ju, är det då. Så att det är en vardag så är ju det en intressant tidpunkt och slänger jag då en blick i almanackan så är det torsdag i maj. Och det betyder inte att det är en prognos utan det betyder att det är en avstämningspunkt där borta. Men det viktigaste just nu för mig är ju då att se 12, 11 fick vi reaktion där upp till den 13. Och sedan nu då så har vi, kan säkert hitta ett och annat datum som sticker ut. Jo, 13 januari är ju då ganska logiskt att den stiger in mot det datum där den ska reagera. Och stiger den mot ett datum som den ska reagera på så betyder det ju bara en väg den kan ta vägen neråt. Och nu motreaktion uppåt i det läget. Men tittar vi snabbt på stokastik på dagsbasis, vilket är lite just precis vad det är dagsbasis, så indikerar det just detta att vi ska få då i första hand en tillfällig motreaktion. Och ni som är vana vid att läsa av stokastikindikator ser jag att den orkar inte upp mer än till den här 80-linjen och knappt, inte ens där orkar den upp, utan det här är då svaghet, svaghet, svaghet uttalade. Utan vad vi vill se det är då att den går upp i topp över 80-nivån och framförallt att den ligger kvar där uppe på dagsbasis. Men det som gör att jag tar upp den här videon det är ju stokastik på veckobasis som då är båda kurvorna nere på låga nivåer. Har inte vänt uppåt där nu vilket indikerar att vi får vänta ytterligare en tid för att få en mer bestående uppgång. Och plockar vi in månadsstokastiken så gör det ju det här ytterligare intressant. Nere på låga nivåer. Och det här bådar gott om vi har tålamod att vänta ut alltihopa. För det här betyder ju inte att man ska köpa utan det betyder att det är nedpressat. Och tidsmässigt ligger det väl en vändning inom de närmaste 4-5 veckorna. I ett större perspektiv och går vi tillbaka till veckostokastik så säger den här då att när den blå kurvan bryter uppåt så har vi en månad till tre månader, en till tre månaders positiv möjlig uppgång. Sen säger det ju ingenting om höjden, men det säger i varje fall att det är på väg åt rätt håll. Och här ser vi även på veckobasis svagheten. Bara upp och ner, upp och så vänder innan det har varit uppe på det här som vi vill se i en långsiktigt stigande trend. För då har vi något som liknar det här. Utan det här är ju då ligger och rullar ner här på låga nivåer under lång tid egentligen hela året 2021. Går vi tillbaka till dagsgrafen här, släcker ner den där så ser vi ju just detta. Igen då för att vara tydlig att maj månad i 12 och 12-13, det är ju en smaksak då. Vilket datum exakt vi väljer utan det är ju där vi ska vara vaksamma. Det är budskapet för idag och tack för det. Nu
valde att lyssna av det här, så återkommer jag snart med nya analyser.